Och välkomna till en ny video. Idag tänkte vi köra lite hockey. Straffa, ja, eller inte straffa, skott. Jag kommer stå målvakt och så kommer jag skjuta på mig. Inte skott, så nu kör vi. Som ni ser, målet har vi en liten grej på, vi orkar inte ta bort den. Nej, men jag vill inte ta bort den, jag vill ha den. Då kommer vi hit lite. Så nu kör vi.
den här videon slut. Så att vi ses i nästa. Hej då!